Nu kör du där då. Ja, jag testar på det. Mm. Startas här. Jo, men tiden har inte startat. Ja, nu har jag gjort det. Jaha, men här startar det inte. Vad konstigt. Thank you.
Hey,
Stig. Thank you.
Jag säger också på det här att det är helt kolsvart. Man ser knappt igen. Det kan vara ibland med sol, men det brukar bli bättre i tv. Ja. Oh, jävlar. Måste bli när telefonen blir varm. Ja, det kan det vara ibland. Jag tar det.
I foten igen. Thank you.
Thank you.
Thank you.
In his days. He's looking like that boy. The new one is born. Oh, he's aging. Vad sa du? Han är skadad. Jag vet inte.
Hur gammal är du? I would be disappointed. You don't need to synkar inte. Yeah.
Det är ni. Jag har kollat det. Jag har kollat det. Jag har kollat det.
Men jag har bara glömt det en gång. Ja, det var några där i rad. Bara kort tid. Helt grymma. Ja. Det är roligare att se med sådana där. Ja, jag precis. Stå och titta på mig en gång. Spela extra bara. Kring emellan och inte... Nej, precis. Thank you.
fantastisk gol Oskar. Riktigt IFK Göteborg mål. Ja.
Så. Thank you.
Hej! Ingen målvakt hoppas jag. En bra målvakt halva laget. Han vet aldrig. Vad jobbar just nu? Thank you.
Sebastian! Ahmed!
Yeah.
sådana tuxen. Jag tror att det är bra.
Thank you.